Ja, nu tänkte jag att jag skulle gå min första rundvandring i trädgården, för nu har jag precis flyttat in på det nya stället då, där jag hyr en lägenhet, och där ingår det ju tomt, så jag har ju möjlighet att odla här. Jag vet att det är lite blåsigt, jag hoppas att du ska höra mig okej, men jag tänkte att du skulle få följa med mig på den här lilla snabba rundturen där du får se lite grann hur området ser ut i alla fall. Det finns ett lusthus här som är ju ett jättetrevligt ställe att sitta och fika på och sådär. Jag tänker också eventuellt att man skulle kunna driva upp plantor i de här två söderfönstren, för solen kommer ju härifrån. Så där skulle man kunna ha lite uppdrivning av plantor här på vårkanten i alla fall. Det finns ett jättestort äppelträd här. Och sen så är det en perennrabatt som jag har lovat att jag ska försöka ta hand om lite grann. Men jag har ingen aning om vad det är för någonting som växer här. Och jag kan ju inte alla perenner direkt. Men det har börjat komma upp lite grann här i alla fall. Så det blir spännande att se vad det är för någonting. Det är mest bara att rensa ogräs och hålla i ordning, tänker jag, så att det inte växer igen fullständigt. Någon typ av buske här och en annan lite högre buske som har sån här fina, jag vill säga videkissar, men det heter väl inte videkissar när det är på andra än vide då, men ja, eller så är det här ett vide, en videbuske, kan det heta så? Ni kan ju kommentera om ni har några förslag på såna här grejer. Sen här är det ju några typer av taggiga saker. Frågan är vad det är. Det är nässlor här också som kommer, ser jag. De ser inte jättelivfulla ut, men vi får se om jag kan få liv i de här grejerna här sen. Det är väl hallon kanske som har nästlat sig in där ibland. Sen är det, gissar jag, vinbär. Jag skulle ju gissat på att det också var vinbär, men eftersom det är helt nerklippt så vet jag inte. Men här har vi vinbär i alla fall. Och också de här, men de ser inte ut att må så superduper bra. I alla fall inte den här busken. Den här är ju däremot lite kraftfullare. Och har knoppar. Och så ytterligare här i kanten. Det som är roligt med den här perennrabatten är att den är lite ovanligt formad. Så den sticker ut här. Så har vi äppelträdet där då. Och sen så går den som en triangel här mot grusgången. Och här ser det ut som att det växer väldigt mycket gräs. Så min tanke är kanske inte att sätta just perenner här, utan att odla blommor här då. Så att jag kan fylla ut. För det ser inte ut som att det växer jättemycket, som sagt. Men det återstår att se. Jag får vänta tills det har kommit upp här. Här är någon typ av växtskydd. Jag gissar på att det skulle kunna vara en klematis som växer, har vuxit här, men det ser inte jättemycket ut just nu. Någon annan grej här. Här har du en pallkrage som jag inte vet riktigt, men vi får se lite vad det är som kommer upp. Så det är det som jag har i här är min skugga med. Min perennrabattväg här då är det ganska mycket odlingsyta här som jag skulle kunna utnyttja med blommor i alla fall. Mina dahlior till exempel kunde jag sätta ut här sen när jag har precis sått dem ifrån frö. Men här är ju det som är den framtida glädjens odling då. Och då är det så att vi har en gång här till huset och källaren och så, men All den här gräsmattan fram till hallonbusken här, eller hallonraddan, det är mitt. Så trädgården delas där. Vilket innebär att uteplatsen här är min, så den kan jag möblera. Och sen så kommer jag då gränsa av här. Så då blir det liksom ett staket som kommer komma ut härifrån. Jag kommer ju använda mig av ett sånt där viltstängsel. Och så om jag tittar mot skogen och söder så kommer jag då att fortsätta med stängslet. Ja, det kommer väl kanske snedda lite eller någonting.
Vi har ju rhododendronbuskar här som jag vill spara. Men på något sätt får jag sätta upp stängslet här. Och sen så kommer det att fortsätta längre ut här mot skogsbrynet. För att här är det ju absolut enklast att bygga upp odlingsbäddar. Det är också här som växthuset ska stå. Men det kommer inte räcka med den ytan. Så jag kommer att fortsätta. Och då kommer jag fortsätta i kant med den här carporten då. Och sen ut mot skogen. Och så får jag passa mig lite för de här rhododendronbuskarna helt enkelt. Göra plats för dem. Men här är det ju betydligt sämre underlag. Och säkert en del, eller väldigt mycket, ogräs att tampas med då. Så här får jag jobba lite mer för att få i ordning den här platsen. Och här är det också mer skugga då, för att träden skymmer här. Kommer inte vara lika mycket på sommarhalvåret när solen står högt, men ändå. Och sen så kommer mina bin att vara här i bakkant någonstans. Det är ju sån här kommunal kompostering här där jag bor, men det finns också en kompost. Så min tanke var att jag skulle kolla lite i den här och se vad det är för någonting. Ja, en del gammal krukjord och sånt. Väldigt mycket snäckskal. Ja. Jag vill ju gärna kompostera, så min tanke är att jag tar den här komposten och så flyttar jag den längre fram där det är mer lättillgängligt att komma åt och slänga komposten. Och så får jag använda materialet som fyllnadsmaterial i någon pallkrage eller så. Så att jag ändå tar tillvara på materialet. Men här bak kommer jag också vara helt enkelt och odla. Oj, nu får solen rakt i ögonen. Men det ska bli spännande också att se vad det blir för, vad det är för färger på de här rhododendronen. För det här är ju jättebra blommor och lite buske. Alltså det blir ju en form på trädgården kan man säga som är eftertraktat. Jag har pratat om det tidigare att det är så kul när det blir lite högt och lågt och så. Inte bara planodling. Men så här ser alltså Glädjens odlings startpunkt ut för den här trädgården, och jag hoppas att du vill följa med mig på den här resan.